katoliken så finns det tre sätt att hålla ett tal på. Det finns tre olika typer av tal. Det är försvarande eller anklagande tal, politiska tal eller hyllande eller smädande tal. Och då när jag fick veta temat slumpen så tänkte jag, hur ska jag applicera slumpen på något av de här? Men så kände jag att det enda rätt att göra i det här läget är att hålla ett hyllningstal till slumpen. För precis som många här inne har varit inne på så är ju slumpen helt fantastisk. Varför kanske ni undrar då? Jo, så här är det. Jag tänker att vi ju alla är ett långtgående resultat av slumpen. Inte som i allas fall Hanna till exempel att man kom till av en ren slump. Utan mer för att våra föräldrar träffades ju av en slump. Det var på en fest någonstans eller kalas hos någon kompis eller vad det kan ha varit. Som blicken möttes, kärlek kunde uppstå och vart det led så kunde vi komma till. Jag menar, jag är jätteglad att min mamma valde att försöka planka in på den festen där min pappa var vakt. Så att han kunde slänga ut henne med huvudet före. För annars hade de aldrig träffats. De hade inte kunnat bli kära och jag hade inte kommit till världen. Så vi ska ju vara jätteglada för slumpen. Det är ju den som gör att vi kan existera. Och som om det inte räcker som anledning, jag tycker själv att det är en ganska schysst anledning. Men det finns också en mängd olika saker som finns här i världen som inte hade funnits om det inte vore för slumpen. Exempel, röntgenmaskinen. Exempel, penicillin. Eller mitt favoritexempel, våffelstruten till glassen. För det var nämligen så här att det var en glassgubbe som i vanlig ordning sålde sin glass i sin lilla bägare. Men så tog bägarna slut. Vad ska den här glassgubben göra? Jo, han springer över till gubben bredvid som säljer våfflor, köper några och kan sedan sälja den första glassstruten. Och det av en ren slump. Jag menar, hade han haft tillräckligt mycket bägare hade vi aldrig fått äta glass i strut. Tänk vilken hemsk värld det hade varit. Så, vi ska vara jätteglada och tacksamma för slumpen. Men det betyder inte att vi kan förlita oss på den. Vi kan inte tänka att slumpen ska fixa grejer åt oss, för så funkar inte slumpen. Till exempel när det gäller det här med kärleken, så är det ju vi som måste ge oss ut på nationerna. Vi måste vara med i massa aktiviteter, för det är ju först då som slumpen kan para ihop oss lite snyggt med dem. Kanske hitta vårt litet kärlek. Eller i alla fall ett schysst hemslag för den kvällen. Och det är ju vi som måste jobba hårt och plugga bra, i alla fall ibland. Så att vi kan hamna i en position där slumpen kan göra att vi får vårt drömjobb. Så jag säger helt enkelt så här. Att gå ut, ha jävligt kul, jobba hårt, låt slumpen work its magic och ha så jäkla kul där ute. Tack!